200 meter, ja. Segertipset går med en väldig marginal till tredje banans Calvin Smith alltså. Men skulle han av någon anledning få ett sämre lopp än vad han och alla tror, så finns det ju gubbar bakom, framför honom där som är väldigt fina tävlingsmänniskor och väldigt intressanta. Alan Wells, Storbritannien, och Pietro Minea, Italien. Mästerliga i stortävlingar. Alan Wells får en fenomenal start och vinner en hel del på Minea. Nu är Smith igång. Smith, Wells, Minea ligger bra efter. Demmelman Didier går väldigt bra på ytan. Det är Calvin Smith i täten och han drar ifrån mer och mer. Ja, han motsvarar alla förväntningar. Och så kommer den andra amerikanen Co-op också, som Minea är trea. Dubbelt USA. Etta Smith, tvåa Co och trea Minea.